Gå! För... Vi spelar in här! Vi vill inte ha publik! Upp hit! Vad gör vi för något? Ah. Nej, vad gör vi? Förlåt. Förlåt, det var kom. Vi har ju lovat att sitta i bilen en vecka. Ja, vi ska sitta i bilen. Vi måste in och handla saker så att vi kan sitta i bilen. Vi ska... Potta, blöja. Vi ska köpa någonting gött så vi kan mumsa på. För vi ska sitta i bilen och halsar en liter soja. Det blev en... Vänta, nu kan vi få ligga upp först där. Mannen, jag får prata när jag vill. Vi får vara professionella här, kan jag tycka. En vecka i bilen. En vecka i bilen. Det blev Werthers original bara för att folk säger att jag är så sjukt gammal. De säger inte att jag är gammal, eller de säger att du är gammal. Nej, vet du vad? Det här är ju det är mjuka. Ja, det är ju ännu värre, för det är för gamlingar som inte har något händer kvar. Mm. Ja. Kan vi ta den här challengen? Vi slår varandra i ansiktet med tortilla-challenge i bilen. Inte i bilen. I din bil då? Ja. Du smular så jävligt. Jag brukar köpa punschpraliner egentligen och bridgeblandning. De hade inte det inne, så det fick bli Werthers original. Sån. Och för oss lite äldre som har ont i tänderna så är de sockerfria. Det var inte därför jag köpte dem heller. Anledningen till att jag köpte sockerfria var att vi skulle jämföra. Ja. Socker mot sockerfria och se ifall det är någon skillnad. Ja, det blir upp till bevis. Kan vi inte göra en sån? Du får stoppa den i munnen på mig. Du får bara ta ut en godis och stoppa den i munnen på mig. Och så får jag... Nej, jag kommer stoppa den, men du kan få unravel den själv. Men det står ju för fan sugarfree på den. Ja, ja, jo, men du får ju blunda din dumme. Ja, okej. Okay. Jaha, så detta är ett smaktest, gott folk. Är det Q&A eller smaktest? Det är en vecka i bilen med två gubbar. Oj, jävlar. Så det här kan bli ett problem. Nej, vi gör inte så. Vad är det här? Varför ligger ett lock här? Det är för kameran du med. Men det här sen när man har öppnat så kan det bli problem. Ja, men därför du inte ska luta det där. Du... Inget kul får man ha. Okej. Okay. Så man kan se på de här vilket som är sockerfri inte nu. Det kan man faktiskt. När kommer Q&A igen då? Att det är upp till dig. Ja, kör då! Ska vi köra Q&A idag eller ska vi köra sockertest? Nu är det en viktig fråga som vi alla har ställt oss. Kan kocken smaka skillnad på socker och inte socker? Ja, han är utbildad kock, har jag hört. Det här är en sockerfri Werthers och det här är en socker med socker. Ja. Och nu ska Chris Whippet. Kan du inte börja kalla mig för Joakim istället? Ska vi vara vuxna nu? Joakim. Nu ska Joakim. Kan du inte döpa om till Joakim vloggar också? Nu ska Whippet testa så man kan känna skillnad på sockerfri och inte socker. Ja. Mm. Sen kommer vi också göra samma sak. Vilken rolig idé du kom på. Ge mig. Det var en av de bästa idéerna. Det är en bra idé. Blunda. Mycket bättre än den där att testa 17 olika chips så du får ont i magen. Så. Ja. Blunda. Jag kommer inte stoppa den. Du får unravela den själv. Ja, jag får unravela. Du får inte titta ens. Nej, men jag tittar inte ens. Okej. Okay. Ge mig den bara. Så. Ska jag trycka? Mm, tryck den. Tryck hela. Ska jag få den nu? Får jag titta nu? Nej, du får titta. Okay, jag måste, okay. Jag får titta nu! Ah, vad jävla god. Ja, vad god. Spelar vi in ens? Men du är dum jävla. Så. Rör ingenting nu! Slut, ta inte på mig! Mm. Den var god. Mm. Ska du gissa nu eller ska du gissa sen? Nästa. Okej, okay, du får blunda. Ren spontan tanke skulle jag säga att det här är det med socker. Okej. Okay. Mm. Jag får andra. Värt det såg det var länge sedan jag åt det. Fan vad gott det är. Mm. Det här är den utan socker. Är det? Ja. Hur känner du det? Eller vad... Det är inte söt. Är det sant alltså? Ja. Det stämmer. Jag blev fan rädd där. Ditt svin. Det är sjukt ändå. För vad är cola egentligen? Socker. Toffee är ju bara... Socker. Ja. Socker och smör. Hur kan du göra sockerfri? Hur kan de...
får du kolla om du vill. De är goda. Ja. Mm. Det är svårt att förstå konceptet med sockerfritt cola när det bara är socker i cola. Kan det vara det dummaste test vi har gjort? Bra. Ja. Vet du om det? Nej. Jag får klippa det här ändå. Varför är du så? Jag vet inte. Klipp det! Är du redo för nästa? Mm. Blunda. Jag blundar. Ja. Kan jag öppna min dricka nu? Det får du göra. Lutar inte mer på den bara så. Jag öppnar den sen då. Du får öppna upp ögonen nu. Du måste blåsa mig. Vadå? Båda smakar socker. Du har blåst mig. Okej. Okej, blunda. Blunda. Vad är det papper på det här? Ja, vänta. Jag skulle bara låta det äta den med papper och allting. Det är ju papper kvar! Känner du inte det? Du äter papper nu. Det är fortfarande... Jag blåser mig i socker på alla. Du skulle alltså spontant säga att det är socker i den där. Okej, okay, då tar vi den rätta. En rätt nu då. Inte titta. Du kan inte öppna så jag föröppnar den här åt dig. Mm-hmm. Jag tar inte på godisen så att du inte blir orolig för att jag har papper. Så. Vill du veta att den är sockerfri? Nej. För att den klibbar inte på något. Nej, den var mjuk som fan också, eller hur? Mm. Och så smakar den ingen socker alls. Nej. Det är knappt så att den smakar värtes faktiskt. Nej. Det är ju kört. Det var enkelt. Det var jävligt enkel. Har vi en sån röd soptunna någonstans här? En blå soptunna funkar. Vad konstigt, alltså jag kan förstå. Den som har svår diabetes kanske. Ja, ja, absolut. Jag fattar ju konceptet med den. Alltså att det, du vet, det är bra skit. Eller det är bra för dem som har svårt att hitta godis. Som... Men toffee är en väldigt söt smak. Mm. Kaloriskillnaden. Vad är det bättre? Det är 323 kilokalorier per 100 gram. Mm. För den sockerfria. Mm. 323. Mm. För den sockerfria. Mm. 427 för sockret. Man ska inte tro att det blir så jävla nyttigt bara för att det är sockerfritt. Nej, det är en common misconception här. Jävlar. Det är vanligt att bli fel så. Det är ju fåglarna här också. Chaos. Inte chasa på fåglarna. Jag måste bara säga så, det är ju samma fågel fast olika färger. Ja, det är en skata och en kråka eller? Skata, kråka, korp och kaja måste ju vara samma jävla fåglar fast någon har målat dem olika. Kommit en liten saliv nu när du så kaja. Sälig Kaja är ju. Kaja! Gå! För... Vi spelar in här! Vi vill inte ha publik! Gott folk, vi ses i nästa video. Ha det bra! Hejdå! Hej! Jävlar då.